Hej allesammans och välkommen till en ny video på min kanal. Idag så ska vi färga håret rosa. Sjukligt taggad. Jag har haft det här håret så länge att det till och med har blivit en liten utväxt. Det här är inte okej. Vanligt blont kommer inte hända för mig liksom länge. Så det är dags att vi ändrar på det här. Tanken är att vi ska använda oss utav Arctic Fox Virgin Pink blandat med balsam. Och sen kommer vi att lämna en del av håret blont. Så här framme kommer det bli som en money piece och lite mer blont. Så jag hoppas ni är taggade, för jag är sjukligt taggad. Rosa får bli första färgen, sen så ska vi över till något annat. Men jag tycker vi kör. Vi ska börja med att blanda färgen. Jag har även balsam, eller det här inpackning. Det funkar vilket som. Jag har en så stor sån där, så att jag tänkte att vi använder den. Och produkten vi då kommer använda är från Arctic Fox och det är deras Virgin Pink. Den här har jag använt många gånger när jag har velat blivit rosahårig. Och det är en superbra färg verkligen. Jag har lite kvar i den här. Nej, jag hade inget kvar i den. Så vi ska öppna en ny. Sist jag var rosahårig så skickade Arctic Fox faktiskt flera såna här Virgin Pink, för de såg att jag hade färgat mig med det. Så det var så jäkla kul. Så att jag har en hel del. Alltså de här luktar gudomligt. Alltså wow. Han är slut. Vi häller i här. Jag kommer att gå på en väldigt pastellrosa. Så där mycket hittills. Så häller vi i, eller så tar vi lite balsam. Vi börjar med sådär. Nu ser ni ungefär hur mycket jag har haft av båda. Det här var inte direkt pastell. Ha i mer balsam, så här ser den ut nu. Jag kommer ju vilja att den blir lite mer pastellig i färgen. Jag vill inte ha för mörk rosa. Sådär mycket la jag i nu. Fortfarande lite för rosa. Okej, jag skulle ha haft det väldigt mycket mindre. För den är väldigt pigmenterad. Okej, det här kommer verkligen bli bubbelgum. Men det tvättas ut. Ni vet, jag kan inte köra för naturligt liksom. Det går inte. Nu ska vi dela upp håret. Jag tar ur de här. Borstar håret. Det här ska jag spara. Det här som jag spar kommer jag också att lägga i antingen en toning eller silver shampoo i. Sådär någonting. Så kör vi samma här. Så här har jag nu delat upp håret. Nu ska jag spraya håret med lite vatten. Tycker att det är lättare att jobba med såna här färger. När det är fuktigt. Färgen blir ju mer pigmenterad om man lägger det i torrt hår. Men den är redan så pass pigmenterad så att kanske till och med är bra att jag använder vatten. Bens är helt taggad på det här. Jag håller på med just nu. Sådär. Nu har vi det klart. Vi har färgen. Jag ska egentligen ha handskar. Men de är slut. Kan ni förstå att jag har färgat håret så mycket att alla mina handskar har tagit slut? Jag har haft en hel del, om man säger så. Men nu är de slut. Plötsligt händer det. Det här kommer bli satisfying. Så att ni vet. Okej, nu kör vi. Every time I'm
huvudet satisfying. Nu kommer jag bara att applicera det här i botten och dra ut i längderna. Försöka vara så strukturerad jag bara kan. Så jag gör helt enkelt bara så här. Tryck. Här fram är det viktigt att jag är försiktig eftersom att jag inte vill få någon färg här framme. Där bak kommer jag vara lite mer crazy. Every time I'm down, yeah, you make me smile. You're the solution. Alltså jag tror typ att det här kommer bli lite rosa lila för att jag har så pass kallt hår på vissa ställen. Och vad jag ser just nu så känns det som att det skulle kunna bli lite så. Men man vet ju aldrig. You never know. Medan jag spelar in det här så spelar jag även in en glow up video. Så det hoppas jag att ni är taggade på att se. Nu ska jag applicera där bak, så det kommer jag göra i badrummet, så jag kommer tillbaka snart. Nu är hela botten ilagd och nu ska vi lägga i längderna. Taggad. Det är ju det här som är det roliga. Så jag lägger helt enkelt bara i. Här kan du bara gå in med händerna, men eftersom att jag inte har några handskar så försöker jag göra det mesta jag kan med penseln, även fast jag tar i det med händerna. Jag vet inte vad jag håller på med. Jag vet inte vad jag försöker förklara för er. Det är det. Nu gör vi så här bara. Tjup, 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 tjup. Nu är ju frågan vad vi ska lägga här fram. Om jag bara ska lägga i silverschampo eller något annat. Jag vill att det ska vara kallt. Riktigt kallt. Liksom. Sådär, nu är det i. Så nu så ska jag komma på något att sätta här. Jag kommer ha rosa händer efter det här. Jag kommer att lägga i den här Violet Skies. Den ska ju vara violett eller typ lila, men den blev inte det när jag la i den sist, utan den neutraliserade mest. Så jag tänker att det gör ingenting om det blir lite lila, utan vi vill ha det liksom kallt. Så vi tar den här och lägger i den här fram. Det är applicerat, så jag ska låta det sitta. Jag tror att jag kommer låta det sitta i typ en halvtimme. Och sen så sköljer vi ut det, så får ni se resultatet. Hur taggade är ni? Jag är i alla fall sjukt taggad. Nu är det dags att tvätta ut det här. Så jag kommer helt enkelt att tvätta ut baksidan och luta mig väldigt mycket bakåt, och framsidan lite framåt. Jag vill inte att det ska blöda dit, eller ni fattar vad jag menar.
Så vi ses när jag kommer ut ifrån duschen. Jag ser resultatet om 3, 2, 1. Tada! Alltså... hur fint blev det inte? Jag trodde att jag skulle bli mycket mer chockrosa när jag liksom hade lagt i det. Men det vart faktiskt jättebra. Jag är så himla nöjd. Och ni ser ju det ljusa här. Det vart bara kallare. Och det här bak vart rosa. Och det var ju precis det jag ville åstadkomma. Ljusare här fram och rosa här bak. Bara för att få en liten kontrast och för att det ska hända någonting. Jag är så himla nöjd. Vad ska nästa hårfärg bli? Skriv en kommentar och rösta. Innan vi avslutar här så vill jag tipsa er om att följa mig på min Instagram, Hilda Hintze, med 2 e heter jag där. Men hörni, det här var allt för dagens video. Ni får det se jättebra så länge, så ses vi i nästa video. Hejdå!